I är ensam. I är ensam. I är ensam. I går till general B. I går till general B. I skall gå till general B. I skall gå till general B. I är ensam. I är ensam. I går till general B. I skall gå till general B. I går till general B. I skall gå till general B. I är ensam. I är ensam. I har gått till general B. I går till general B. I har gått till general B. I skall gå till general B. I är ensam. I är ensam. I skall gå till general B. I skall gå till general B. I skall gå till general B. I går till general B. I skall gå till general B. I går till general B. I har gått till general B. I skall gå till general B. I är ensam. I är ensam. I är ensam. I är ensam. I skall. I skall. I skall. I har. I har. General B, general B, general B, general B, general B, general. General B, general B, general B, general. General B, general B, general B, general B, general. Puff. Dong. Pipan också. Visst. Pipan också. Pipan. Militär, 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 B bossy B B B B bossy B B General B bossy B C bossy B B bossy B C B C bossy B B General B bossy B C bossy bossy B C bossy bossy B C bossy B B General B bossy B C boss B C boss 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 B C boss bossy B C bossy General B B C bossy boss boss bossy boss bossy B C B C bossy bossy boss General B bossy B C General bossy.